Godmorgon internet. Det är dags för EU-omröstning och egentligen så borde man ju prata om det men jag har inte mer att säga. Uh, nu gäller det bara att invänta resultatet klockan 12.30 när de röstar. Uh, Jo en sak kan man ta upp förresten och det är att det verkar som om åtminstone två av de tre socialdemokratiska mepparna lever på en annan planet. De påstår nämligen att det finns billiga och gratistjänster som kan lösa de kraven man ställer i artikel 13. Förlåt men det är nog bland det dummaste jag har hört en politiker säga. Totalt verklighetsfrämmande. Varje gång de säger sånt så borde man konsekvenschecka dem och kräva att de berättar vad, det, vad är det för lösningar ni pratar om? Anyway, vi lämnar dig här till klockan 12.30. Och Sen får vi säga förlorar vi den omröstningen så har vi ändå ministerrådet på oss sen. Låt oss prata lite grann om Apple. Jag låter inte så och nu heller. Apple hade ju event igår. Jag tror det här är första gången som Apple har ett event utan att släppa någon hårdvara överhuvudtaget. Jag kan naturligtvis ha fel men alltså inga, inga uppdateringar av hårdvara. Man pratar inte hårdvara överhuvudtaget. Man hade drisslat ut lite lite facelift-uppdateringar under veckorna fram till det här eventet. Med lite, lite nya kapaciteter i, i, i den existerande hårdvaran och någon ny iPad och sådär. Men ingenting revolutionerande. Utan hårdvaruföretaget Apple visar nu med all önskvärd tydlighet att de har gått över och blivit mjukvaruföretaget Apple. Som i sin tur blir serviceleverantör-företaget Apple. Um, det verkar som allting går mot subscriptions. Apple lanserade alltså igår då, eh, News Plus, som är en utökning av deras nyhetstjänst, som gör att den egentligen kommer att se ut som en Readly, fast det är Texture i botten, alltså ett företag Apple köpte för ett tag sedan. Där vi ska sitta och läsa magasin. Det kommer att finnas några nyhetstitlar där också, men det verkar, alltihopa verkar väldigt begränsat och väldigt konstigt. Och ärligt talat, är ändå inte det här magasinsläsandet någonting som är på väg ut. Anyway, news plus. Sen så släpper man en eh, arkadspelsdel för, eh, jag tror det var 9.99 dollar i månaden, så prenumererar du och spelar de här spelen då gratis. Det är alltså eh, betalspel, nya spel som åtminstone mobilt bara finns på den här plattformen då, på Apples nya spelplattform som heter Arcade. Eh, och det, det tillkommer spel och försvinner spel förmodligen, runt det här då. Det, det är också så här lite äh. Jag menar, veckan efter att, att Google lanserar Stada där vi ska kunna spela riktiga spel, nätbaserat. Det kändes sådär kan jag säga. Och sen så släpper man Apple TV Plus, där man nu går in och på riktigt då blir en innehållsproducent. Man kan säga att man kopierar Netflix. Um, och uh, har rekryterat feta namn till det här. Och jag blev mest, alltså Spielberg och Jennifer Aniston och JJ Abrams och så här, alltså man har fått ihop ett bra gäng där och man, man fick titta lite grann på en del av de titlarna som man ska släppa och det verkar intressant och sådär. Den stora grejen för mig, det var att Opera dök upp. För jag hade helt missat att redan för ett år sedan, jag tror det var den 15 juni, så gick Apple ut med en pressrelease och berättade att man, att man har tecknat kontrakt om ett avtal med, med Opera Winfrey. Och det, det, det där det studsade jag lite grann på nu, hade jag ju förmodligen studsat för ett år sedan om jag, om jag hade sett det uttalandet eller den, den, den pressreleasen. Men nu gjorde jag inte det. Så jag fick stutsa igår istället. För Opera är ju så sjukt stor. Hon är så sjukt stor. Känslan är lite grann att det hon gör nu tillsammans med Apple, där hon då är med och plockar fram några format och arbetar med några, några innehålls tv-format kan man väl säga. Det, det skulle hon kunna göra själv. Alltså hon har ju den kraften. Men när hon då väljer att hoppa i säng med Apple istället så är det ju ett styrkebesked. Och det var som hon själv liksom sa på scenen att Apple har tillgång till en miljard fickor. Fattar ni? De finns i en miljard fickor. Och då är det klart att där kan man hitta synergier mellan en sån som Opera och en sån som Apple. Um, Apple TV Plus kommer förmodligen att släppas som det verkade, även i, i Sverige här fram emot hösten. Vi får se. Det var mycket så här som var relativt oklart och väldigt osexigt. Den fjärde grejen, det var att Apple eh, blir en betal- eller en kreditkortsutgivare kan man säga. Det, det kommer att finnas ett Apple Card, eh, undrar namn det kommer ett Apple Card Plus. Så småningom. Anyway, det kommer att finnas ett Apple-card i alla fall. Tillsammans med Goldman Sachs och Mastercard så har man då satt ihop ett koncept. Det är ett, ett ganska traditionellt kreditkort. Det lever i princip helt i din Apple Wallet. Men eftersom det fortfarande ibland behövs ett fysiskt chip så får du ett kort också. Och det var nog den enda grejen som jag, jag studsade på Oprah men den enda grejen som jag kände lite HBR för, det var det här titankortet med, med laseretsat eh, Apple-symbol och bara ditt namn. Inga kortsiffror, inga CVC-nummer, inga utgångsdatum och så, utan det är bara en enda sak och det är ditt, ditt namn på ett snyggt titanbaserat kort. Ja det var, det var snyggt. Men annars var det här verkligen med. Men att jag då ändå pratar om detta, det är för att det är så tydligt hur vi är på väg in i en i en, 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 eller en prenumerationsekonomi. Jag menar, vi allihopa nu, vi, vi köper inte musikländer. Vi, vi prenumererar på Spotify. Många prenumererar på en matkasse. Kattis och jag sålde bilen, för jag tror det är två år sedan nu. Nu prenumererar vi på bil istället via Sunfleet. Eh, det här är någonting som vi bara kommer att se mer och mer och mer av. Alltså att vi går ifrån att vi, att vi styckköper saker och vi prenumererar på, på tjänster istället. Um, och jag, jag, Det finns ju inte en, en del av bilindustrin till exempel som inte pratar om mobility as a service nu, hur kommer det se ut och vad betyder det? Så och då tänkte jag, det finns en modell som heter Jobs to be done. Um, och har du, inte, har du inte kikat på den innan så gå in och titta på den nu. För det är liksom, det är i, i centrum för hela den här idén om prenumerationsekonomin nu, så ligger idén om vad är jobbet man vill få gjort egentligen. Vad är det för, alltså nu vet den här klassikern, man, man, man vill egentligen inte köpa en, en borrmaskin utan man, man vill få ett hål i väggen liksom, man vill hyra ett hål. Och så... Pratar... Jag men kolla på det. För jag tror det här kommer, jag tror, jag är övertygad om att det här kommer påverka fler och fler och fler industrier. Förmodligen din också. Det här var en sak idag med mig Joakim och Joakim mig? Usch vad tungt det var idag. Det får fan bli roligare imorgon. Vi får se till att vinna den där omröstningen eh, så att artikel 11 och 13 inte går igenom. Och så får vi ha en riktig upbeat, eh, en sak idag imorgon. Mm.